stycken till på lördag. Jag kan inte göra något. Så det var bara ja, det är faktiskt. Det är väl typ ibland känner det.
kan inte skratta sådär. Det luktar jätteluktar. Såhär, det luktar... Vänta. Ta fram den nu. Kolla, kolla. Jag går dit till henne för att få mat. Ja, och på under på axeln. Vad ser du på bakdelen? Nu kommer jag. Ser du apan där borta? Uppe i taket. Oj! Oj, ja, de leker. Har du sett vad som är kallat? Oj, såg ett hår där. Det blir hår. Oh my. Jag skulle precis titta efter den typ. Vi har fina här också.
uppe så. För det där är de här toaletterna. Är du lite trött? Är det där kanske? Fin du är. Mm. Jaha, den har precis bajsat. Mamma, det där har precis bajsat. Mamma, det där har Mhm. Den kommer ju typ. A tam siada, tak? Ja, jag smälter verkligen inte in. Kolla, den matar. Den matar. Det är de här sidan. Den är borta nu. Två?
qué suertudos son, les ha tocado, pero de todo, ¿eh? Porque a veces se esconden. Ja, da, anders. Ja, wirklich. Die stoper. Dat is verschillende keer. No están chiquitos, qué manchados. Esos eran los que eran chiquitos, ahí está su mamá y sus hijos. ¿Recuerdas que habían 3 chiquitos hace un año? Mira. No, son los hijos de la mamá. Sí, los papás son mucho más grandes.
that what you remember taking pictures of? Alicia's under you. Alia. What are you saying? He looked at me, then he whispered. This is the same thing you do with Alia. Hoping that